de här kallas mudras, det är handgester i Bolligodan. Och Bolligodan som en inspiration från klassisk indisdans. Så att den här heter Katakamoka. Och då är det långfinger och pekfinger mot tummen, så här. Och de andra bretar man lite så. Ser alla? Ja. Och armarna så långt ut det kan. Det ska bli det lite och ja, då har ni gjort det. Jag ser några nya, ni är jätterätt. Och sen den andra vi ska göra är Alapadma. Som ser ut så här. Jag visar den utåt så här så att ni ser. Alla, vi spretar med alla fingrarna. Och tummen går liksom längs med armen så här. Vi kan hålla dem här. Så om ni har handen så här så vrider ni upp fingrarna så. Armarna så, händerna så. Handflatan ner först och sen så. Så att handflatan, ni vrider handflatan uppåt. Precis. Om jag ser gör rätt i alla fall. Så vi gör den först. Så gör vi den. Och så gör vi den. Och så gör vi den här framåt. Nej. Igen. 1, 2, 3, 4. Igen. 1, 2, 3, 4. Så gör vi en annan. Vi gör så här. 1, 2, 3, 4. Snyggt! En gång till. 1, 2, 3, 4. Kör, vi gör det en gång till. 1, 2, 3, 4. Bra! Det är mycket. Nu ska vi se, det var någonting jag tänkte säga. Ja. Det blir mat och det blir musik också. Bandet Å som också är här och ställer upp med ljud och ljus ikväll. De kommer spela här inne på scen och vi kommer låta det vara öppet så man kan mingla. Antingen om man vill vara där ute i foajén eller om man vill sätta sig här inne. Var försiktiga så ni inte spiller en massa mat på stolar och sånt bara. Nu ska vi se, du har bestämt någonting jag skulle säga nu, men jag säger det sen. Vi kommer givetvis fortsätta här inne då om ungefär en halvtimme. Och då blir det en massa västafrikanskt och mer vad vi har sett, fast andra grupper. Så vi går ut på igen, helt enkelt.